Nu ska vi titta på ett exempel hur man kan räkna ut en vinkel i en rätvinklig triangel då vi känner till två sidor i triangeln. I det här exemplet så vet jag längden på den här kateten och den här kateten. Och eftersom det är den här vinkeln jag ska räkna ut så det här motstående katet som i Mals tabell kallas för A. Och det är den närliggande kateten som kallas för B. Och om jag tittar här så är den formel, den funktion där jag har A och B med så är tangens. Och då ska jag ha den motstående kateten uppe och den närliggande kateten i nämnaren. Då får jag det här sambandet att tangens alfa är 3,6 genom 8,5. A i täljaren, B i nämnaren. Och för att få reda på alfa så måste jag göra den motsatta funktionen, det som man kallar för inversa funktionen till tangens. Det betecknas som tangens upphöjt till minus 1. Så jag får alfa ensam på vänster sida genom att ta tangens upphöjt till minus 1 av det som jag hade på höger sida. Och då är det bara att slå in det här sen på räknaren. Och tan upphöjt till minus 1 säger vi att står här på räknaren under tan. Och den funktionen får jag in om jag två gånger trycker på tan-knappen. Nu säger vi att det står tan minus 1 på räknaren, precis som det ska stå på pappret. Så kan jag slå in det som 3,6 dividerat, men jag kan också använda den här knappen som betyder division. Och då ser det ut precis som på pappret. 3,6 pil ner 8,5. Och så ser det snyggare ut att avsluta med parentesen fast den inte behövs där eftersom det var räkningen inte fortsätter. Och då får jag svaret 22,95 och så vidare. Det som man måste ju kontrollera också att vi har samma enhet på de här kateterna. När jag gör den här divisionen så tar metrarna ut varandra och därför får vi bara grader som svar. Så svaret med tvåhjälande siffror blir 23 grader. Så då var vi klara med att räkna ut vinkeln i en rätvinklig triangel.